Nu ska vi smaka på lite socker. Vaniljsocker. Riven couscous. Riven couscous. Salt. Och... Salt är farligt. Nej. Jo, med stora mängder är det jättefarligt. Vad är det här? Florsocker tror jag. Är det florsocker, mamma? Nej, med flor med chokladsmak. What? Ja, mamma sa. Nej, det här är min kulsked. Så, vi tar den här. Jag öppnar. Vi tar... Vad heter det? Florsocker. Den här tar jag först. Vaniljsocker. Här får jag. Det är inte gott med för mycket. Vi måste ha glas och dricka. Glas och vatten. Jag glömde glaset. Va? Jag glömde glaset i skolan. Pyttelite salt på den där. Salt är inte bra. Det här har du ryckat ut. Läcker den? Jag söker. Den här... Det är läcker. Nu skitigt. Men den här har runnit ut. Okej. Men vi torkar upp sen. Ja, det hoppas jag. Verkligen. Så. Den som dricker. Ja. Om jag dricker, då får det poäng. Om du dricker får ett poäng. Den som inte dricker. Ja, den som inte dricker. Den får torka upp det där. Nej, den förlorar också. Och den får en Ice Bucket Challenge. Nej, vi torkar upp det här. Den som jag. Ja. Och sen om jag förlorar, då får jag ju Ice Bucket Challenge. Om vi förlorar, då får jag ta upp det. Okej, 1, 2, 3. Vände. Sverige. Ja, Sverige. Gör det då. Jag fick till datorn. Det var inte gott. Jag tror... Ja, men nu ska vi ha salt. Jag kissnar dig. Det var dig. Salt. Jag har på jättelite. Stopp. Jättelite salt. Får se. Ja, bra. Salt är farligt. 1, 2, 3. Nu tar vi det här. Ja. Riven koko. Den som dricker det får torka upp och göra Ice Bucket Challenge. Så, hej. Så jag måste gå på toaletten. 1, 2, 3. Du förlorar. Jag fick jättemycket. Nu har jag Ice Bucket Challenge. Det får du torka upp. Nej, det inte torka upp. Nu har jag Ice Bucket Challenge. Det var inte gott. Nu har jag Ice Bucket Challenge. Den här. Jag måste på toa. Se till så att det sprider.
Man får göra en arg challenge. Hon spottar ut. Jaha. Va? Jag har inte så mycket pengar. Men då gör jag det. Nu är jag tillbaka. Nu ser vi den. Min skyldiga här. Du får ta. Inte för mycket. Nej. Får inte in. Kom igen då. Strax man äter. Mamma. Ja. Så. Nej, 1, 2, 3. Och glasen var på mamma. Jag slutar vara spel för lång. Hejdå. Alltså funkar inte. Nej. Kanske borde trycka